Enqvist lätt vidare i Australien. Lazio mot ligatoppen efter detta härliga mål. Turkiet tuff motståndare för Sverige. Ni kommer väl ihåg hur rally-VM avgjordes i höstas. Om inte så kommer här en repris och sen en till. Några hundra meter från mål hem. Carlos Sainz har bara att lugnt defilera hem VM-titeln när motorn i hans Toyota börjar brinna. Och frustrationen hos Sainz och kartläsare Moya vet inga gränser när VM-titeln går upp i rök. Och istället hamnar hos finländaren Tommi Mäkkinen. Som den första prins Albert vinkade av från startrampen i Monte Carlo idag. Men han jagas av en revanschsugen Carlos Sainz på de glashala alpvägarna. Och en amatörfilmare har fångat spanjorens framfart. Och inte en, utan två gånger kör Sainz av vägen. Och han tvingas bryta. Är man vidskeplig kan man ta det som ett gott omen. För sina VM-titlar har Sainz vunnit de år han inte segrat i Monte Carlo. Och i fjol var det Mäkkinen som råkade illa ut här och fick bryta. Men sen blev världsmästare. Och idag var det han, den regerande mästaren, som behärskade de svåra förhållandena bäst. Han leder rallyt med 24 sekunder efter den första etappen. Många körde av på isfläckarna. 14 åkare har redan brutit. Men tvåa ligger fransmannen Gilles Panizzin, en duktig asfaltförare. Och snabbt klättrar skotten Colin McRae i den nya Forden nu uppåt i listan. Han var klart snabbast på de två sista specialsträckorna, men efter en problemfylld start är han nu sexa totalt, knappt två minuter efter Mäcken. Efter alla förpostfäktningar är nu australiska öppna i tennis igång. Så vanligt så många svenska fans på läktaren i Melbourne som i första omgången fick se en lätt seger för Thomas Enqvist mot amerikanen Gamble. Här är matchbollen. Och efter det serveset blev segersiffrorna 6-3, 7-6, 6-4. Thomas nämns allt oftare som en av de stora favoriterna till slutsegern och som en som kan förstöra festen för Australien. För i tredje omgången möter Thomas troligen hemmaidolen Patrick Rafter. Rafter slog idag ut tysken Gross med 3-0. Kvar i Australien, i Hobart på Tasmanien, hittar vi Lasse Frölander. Det gäller världscupen på 100 meter fritt. Frölander på bana 4 och det blir en överlägsen seger för svensken till slut. Det ser ni här, tiden 48:32. Men det var nu inte nog med detta. Också på 54 har Frölander fjärde banan. På sjätte Daniel Karlsson och mellan de två svenskarna VM-ettan och hemmahoppet Michael Klim. Frölander vinner också här och andra med sig Karlsson till andra platsen. Segertiden 23:93. Båda svenskarna slår alltså den i vanliga fall suveräne Klim. Detta om simning, Australien. Vi går vidare med amatörboxning som den senaste tiden, de senaste åren förresten, har tappat ganska stor publik. Man skyller på en så kallad poängmaskin och brist på landslagsdräkt. Den turkiska nationalsången hördes ikväll i Stockholm, men inte ens ett av Europas bästa landslag fyllde Eriksdalshallen till mer än hälften. Det var synd, för det bjöds på fin boxning och kan man tänka sig Sverige uppträdde i gula linnen. En annan nyhet var 4 ronder gånger 2 minuter mot tidigare 5 ronder gånger 2 minuter. Allt för att höja tempot. Det stod 2-0 till Turkiet när Rickard Lundby från Örnen kom upp i 54-kilosklassen mot Ibrahim Turan. Och det blev en händelserik match. Första ronden och svensken tar räkning. Fortfarande första ronden och mer turkisk aggressivitet. Och en ny räkning. Den svensken kommer upp på benen och i andra ronden så gör han matchen ganska jämn. Även om det är turken som är den mer slagvillige. Turan vann till slut med hela 17-4. Det sa åtminstone poängmaskinen. Den
mycket kritiserade och där två av de tre poängdomarna inom en sekund ska markera en träff. Den är verkligen inte helt rättvis. Det stod 5-0 till Turkiet när juridikstuderande Mosa Sayed från Uppsala i 63,5-kilosklassen kom upp mot Salva Paliani. Och inför sista ronden, den fjärde, ledde svensken med 4-3. Och svensken fick poängmaskinen med sig till 6-3 och svensk reducering 1-5. Den sjufaldige svenska mästaren Roger Pettersson från Linnea i 41 kilo mötte Fasli Oz. Och Pettersson dominerade stort och vann till slut med hela 19-4. Därmed reducerade han landskampssiffrorna till 2-6. Men sen förlorade Andreas Gustafsson från Norrköping i 81 kilo. Och därmed har Turkiet vunnit landskampen. Det är ländernas andra möte. För 10-12 år sedan vann Sverige. Christian Vieri visste inte till sig av glädje efter ett av vinterns mål i europeisk fotboll igår kväll. Då var ändå inte Vieri målskyttan. Matchen mellan Parma och Lazio tog fart i den andra halvleken. 1-0 till Lazio, straffskytt på kraft, chilenaren Salas. Hans åttonde mål för säsongen. Parma hade inte förlorat hemma mot Lazio på 12 matcher och tänkte inte göra det igår heller. Bollen mot Hernan Crespo, 1-1. Crespos elfte mål i vintern. Det var Chiesa som vann duellen mot en passiv Mancini och Crespo är nu tvåa efter Battistuta i skytteligan. Hörna för Lazio och häng med nu. 2-1 till Lazio, ett magiskt mål av 34-årige Roberto Mancini. När Lazios stjärnor nu är friska får veteranen Mancini inte längre plats på topp. Men med är han på mittfältet och titta vad han gör med Mihajlovic hörna. Mancini har spelat 18 år i Serie A och gjort 153 mål, men inte många kan ha varit vackra. I sista minuten fick Christian Vieri också ett läge. 3-1 till Lazio som också blev slutresultatet. Christian Vieri som var en av alla skadade Lazio-stjärnor före jul gjorde nu sitt tredje mål i sin tredje match. För 7 omgångar sedan låg Lazio 9 i tabellen. Idag hyllas Sven-Göran Erikssons lag i Italien och är bara 3 poäng efter serieledarna Fiorentina. Minnesota Vikings Gary Anderson har ett fantastiskt rekord. Han är den enda som spelat en hel säsong i amerikanska fotbollsligan utan att missa ett enda field goal. Bra spel och flera touchdowns i nattens semifinal mot Atlanta Falcons. Men det var inte de här poängen som skulle avgöra vilket lag som skulle ta sig till Super Bowl. Istället spelade Anderson huvudrollen och han hade en motspelare i nattens drama, en annan Anderson, eller rättare sagt Andersen, en dansk kicker i Atlanta. Likheterna stannar inte bara vid efternamnet, båda är kickers, de är lika gamla och båda har spelat 17 säsonger i NFL. Men i natt fanns en väsentlig skillnad, Gary Anderson hade chansen att avgöra men tog den inte. Han missar specialiteten, ett field goal, och istället fick danske Morten Andersen chansen att avgöra. Strax före slutet. Anderson is good. He knows it. They know it. Poängen innebär 30-27 till Falcons som sensationellt tar sig till sin första Super Bowl någonsin. Finalen spelas i Miami natten till den 1 februari. Och motståndare blir Denver Broncos som i natt slog ut New York Jets med 23-10. Broncos är skyhöga favoriter, men Atlanta har ju överraskat förut. Nu är Pavel Bure tillbaka i NHL igen. I natt blev det klart att Vancouver skickar sin strejkande stjärnforward och ytterligare 2 spelare till Florida Panthers. Canucks får i utbyte 4 spelare, bland dem tuffe Ed Jovanovski, backtalangen som inte levt upp till högst ställda förväntningar. Our first priority was to acquire short-term help to make sure that we make the playoffs this year. We think we've done that. And then the second priority was to acquire long-term help for the franchise.
Bure, som vägrat spela för Vancouver i år, har två säsonger i rad gjort 60 mål i NHL. Och fyra gånger har han spelat All-Star Game. Men när årets stjärnmatch avgörs i Tampa nästa söndag får han inte vara med. Det får däremot fyra svenskar, Niklas Lidström. Och Peter Forsberg blev som bekant framröstad av fansen till en plats i världslagets första femma. Sen tog NHL-ledningen ut Mats Sundin, Marcus Näslund och Kenny Jönsson också. Men Kenny tvingas tacka nej efter en skada han råkade ut för i helgen i höger knä. Tråkigt för Jönsson, och det är dubbel bemärkelse. För hans lag, New York Islanders, ser i dagsläget ut att missa slutspelet i år igen. Näst sist som de är i Eastern Conference. Toppar tabellen gör Philadelphia, mycket tack vare Eric Lindros och John Leclerc som är etta och trea i poängligan. NHLs poängbästa lag är Dallas, ledare av Western Conference före Phoenix. Femte placerade Edmonton mötte mästarna Detroit i natt. Red Wings, som trots att de har hela fyra All-Star-spelare i truppen, förlorade klart. Oilers hade sin stjärna Doug Weight tillbaka efter skada och vann med 4-1. Alla målen kom faktiskt i den andra perioden. Ikväll så möttes några av världens bästa bordtennisspelare i Köpenhamn, och visst fanns det pengar och ära att spela om, men i centrum stod bollen. Den vanliga vita pingisbollen till vänster mäter 38 mm i diameter. Den nya gula till höger är 2 mm större, och för första gången ikväll i Köpenhamn så testas den, första gången i Europa. Cirkus är platsen, men inbollningen visar att skruven är reducerad. Ja, det verkar så i alla fall, och det kanske är sämre för mig eftersom man får bra utdelning på serve och sånt, men... Hur är det med hastigheten då? Om du slår till bollen ordentligt, går den långsammare då? Ja, det gör den ju då, men jag tror om man står rätt till bollen och träffar bra så tror jag man kan få ganska bra fart igen ändå då. Ny boll på Cirkus i Köpenhamn, den gamla mästare, Europamästaren Samsonov och Kinas världsmästare 95 Kong, men också naturligtvis. Det är århundradets största idrottsnavne. Världsmästaren Jan-Ove Vatna! Fullsatt på Cirkus, nästan 2000 åskådare, härlig stämning, och danske mästaren Mikael Monrad som första motståndare för Wallner. Det är bäst av tre set, Wallner vinner första set efter stundtals bra dueller. Han vinner med 21-6 då. Syns ibland att bollen är lite långsam när den har passerat bordet. Men det syns också tydligt att den ställer till problem. Till exempel här i blockeringssituationen. Dansken Monra vinner andra set 21-19. Det blir ett skiljesätt och Gio får verkligen slita för poängen. Han gör det bra, framförallt med sin fora. Nya bollen ska ge fler bollväxlingar är det tänkt, men Gio ser också andra effekter. Fick inte så mycket betalt på servarna heller då. Det var väl lite mindre än jag trodde då. Men det är möjligt att Monra hade bra returer också. Nåväl, när han skaffar sig två matchbollar i skiljesätt så är det just servern han utnyttjar väl. 2018. Monrad reducerar till 2019. Wallner avgör matchen på serven. 21-19 i skiljesätt. Gio klar för semi, men också självkritisk. Kanske tänker lite för mycket på hur man ska spela än och koncentrera sig på spelet. Det blir lite någon mellanläge där, men det... Det är semi i alla fall, och det är 90-talets två senaste världsmästare som möts. Wallner, VM-guld 97, och Kong, kinesen, VM-guld på hemmaplan 95. Klass. Skillnad. Bättre spel. Ett problem bara för Wallner. Kong vinner första setet och han gör det på det här viset. Han hittar en lucka ute på Wallners föransida. 21-19 i första set till Kong. Vi ser att spelkvaliteten höjs ytterligare sedan i andra set, som Wallner får ganska enkelt 21-14. Och ännu bättre blir det i skiljesättet. I början på det så ser det ut som om Wallner är vinnare i matchen. Han rör sig bra, han slår bra och han spelar taktiskt. Det är jämnt, men Kong går från 7-6 till 13-6. Och sedan får Wallner slita för att komma i kapp. Störs utav ett antal nätrullare. Kong har tur. Wallner försöker på nytt mot slutet. Spelar bra då. Men det hjälper inte. Till slut, efter enkla poäng, så vinner Kong 21-16. Wallner utslagen, Kong till final. Finalen alldeles nyss slutspelad. Med Samson av Europamästaren som slutsegrare. Och bollen då? Jo, den kan bli verklighet. Men inte förrän efter OS i Sydney. I morgondagens Sportnytt kan ni bland annat förvänta er bilder från skid-SM som fortsätter uppe i Piteå. Med detta så bollar vi över till Aktuellt.